Lasse Nilsson, din första match i Trelleborgs FF. Hur kändes kampen idag mot Öster? Ja, men först och främst var det dejligt att komma i kamp. Det har jag sett fram till hela ugen och få lov att lära gutterna här lite bättre att känna. Man lär mekanismerna och samspelet bäst via 11 mot 11. Så självklart kan man träna riktigt mycket, men det är i sådana situationer här att man verkligen får satt tingene samman och lära hinanden bättre att känna. Så nej, det var dejligt, och kroppen har det fint en kold dag, men dog vindstille. 3-3 mot Öster, hur tänker du kring resultatet i matchen? Ja, men vi vill selvfølgelig alltid vinde, og når man får en 3-0, så skal vi selvfølgelig køre den hjem. Men jeg synes nu, 3-0 resultatet var også lidt misvisende. De skabte egentlig chancer det meste af kampen, så der er en masse, der kan forbedres. Heldigvis for det. Hvad skulle vi ellers lave næste måned? Och du har precis kommit till Trelleborg, din nya klubb. Hur känns det att komma till TFF? Ja, men jag har varit en helt fantastisk mottagelse från jag är lige ved at sige hele byen, men nu har jag ikke mødt alle endnu, men hele klubben och spillerne och alle runt omkring holdet, og man kan også bare se til sådan en sådan kold lørdag kommer der alligevel mange tilskuere og kigger, så nej, det har været en rigtig god start, og nu glæder jeg mig til at det bliver alvor. Och nu har du bott på hotell i byn här i Trelleborg. Ja, i dag där bodde jag på Dannegården, så det vill jag gärna lägga lite reklame för det var en helt fantastisk sted. En vecka till sen är det cupmatch mot Östersund, Svenska Cupen. Hur känner du inför det? Nej, men det vill jag säga, det har jag inte brukt så mycket energi på ännu. Det startar ja, måske allerede i morgen eller mandag i hvert fald, så ser vi frem mod det. Men for mig har det mest handlet om at lære alle at kende, og der har været nok at fokusere på her i klubben. Men jeg lover dig for, at jeg skal nok få lært alle de andre hold at kende også. Hvad kendes formen for dig da? Jo, men jeg har jo været lidt atypisk forløb i forhold til, at jeg jo egentlig skulle spille kamp her i næste weekend med Lech Poznan, der starter turneringen. Så jeg er egentlig i relativt god kampform. Så der skal måske justeres lidt i forhold til belastningen, så jeg topper på det helt rigtige tidspunkt. Hvor sugen er det på Allsvenskan? En gang til. Hur sugen är du på att spela allsvensk fotboll? Vad betyder det? Hur känner du inför den allsvenska premiären, serien Allsvenskan? Vem jag känner? Ja, vad tror du? Hur känns det för dig? Nå, ja, men jag är helt säker på att jag förstår spörsmålet, men jag gläder mig, hvis det är det du menar, till att komma igång. Och för mig är det också det fett att komma till en ny liga och inte bara ta hem till Danmark och spela igen. Så det är en riktigt god lösning för mig. Jag gläder mig till att pröva krafter med allsvenskan. Och man kan säga, nu mötte vi ett hold från den anden bästa række, så der er nok at tage fat på, for vi skal steppe op for at kunne være med i Allsvenskan, det er helt sikkert.